var en gång en rik Miller. Han bodde med sin fru i en by. De hade en väldigt stor gård. De levde i tvåsamhet. Ladan var fylld med majs, men de var väldigt, väldigt snåla. De ville inte ens dela med sig av snön på vintern. Så snåla var de. En gammal kvinna levde i närheten. Kom igen, nu går vi! Det enda den kvinnan hade var en kyckling som hon kallade för Pestru. Ser man inget? Varför har du lagt den här? Vaknade på morgonen. Istället för sin fru så var han... Vad ska folk säga? Vilka problem? Just då kom grannen och skulle låna lite majs. Mille var helt förvirrad. Han skrev: vi har ingen majs! Vi har inget att äta själv! Med en man som visste vad han gjorde, en smed.
berättade om sitt problem och frågade smeden om han kunde hjälpa honom. Kunde inte hjälpa honom. Han sa, gå till Cooper. Han kanske kan hjälpa dig. Miller berättade om sitt problem och frågade honom om han kunde hjälpa honom. Ja! Miller gillade inte lösningen. Han kunde ju inte kyssa sin fru överhuvudtaget. Cooper bad om att gå till slutet av byn till en rånkvinna. Hon kanske hade lösningen på deras stora problem. De måste ju få det här att funka. Kvinnan sa att det här inte såg bra ut. Din fru har stulit kycklingen Pestu från den gamla kvinnan. Vi måste gå och be om ursäkt. Och be om ursäkt. Och hoppas att hon förlåter er. Hon måste säga tack. Tack. Om du gör det här för din granne. Millers erkände att hans fru hade stulit kyckling. Han frågade den gamla kvinnan om hon kunde förlåta och lovade att det är bra, sa den gamla kvinnan, att du tog med dig min kyckling tillbaka. Gud dömer ingen. Här har du en tupp och så mycket majs du någonsin kan behöva. Du får alltid komma och hämta det. Nu kommer jag få kycklingar. Tack snälla granne. Tack så mycket. Tack.
Och Millers har bara behövt.